Det händer som vanligt väldigt mycket inom elflyg och här är några av de viktigaste nyheterna i februari 2022. Jag heter Johan och den här kanalen handlar om regionalt elflyg, EVTOL och drönare. Jag gjorde en nyhetssammanfattning i januari 2022. Det var kul att den uppskattades så mycket. Det spårar mig verkligen att fortsätta, för jag är helt övertygad om att det kommer komma väldigt mycket nyheter om elflyg de kommande åren. Så det finns mycket att täcka. Låt oss kasta oss rätt in i nyheterna för den här månaden, för att det är mycket att gå igenom. Turbulensen tilltar hos Eviation. Förra månaden rapporterade jag att styrelseordföranden avgick och nu har även vdn Omer Bar-Yohai avgått. Gregory Davis tar över som tillförordnad vd. I ett uttalande från bolaget sägs att detta var planerat i övergången till produktions- och uppskalningsfas, men grundaren Omer säger att tajmingen var oväntad. Eviation säger i uttalandet också att första flygningen ligger några veckor bort. Om det stämmer så får vi kanske se Alice i luften i mars. Air Race E är en tävlingsform där 8 elflygplan tävlar på en mycket liten ovalbana och där första tävlingarna ska hållas under 2022. Nu är första flygplanet i luften. Airbus har presenterat en vätgassatsning, vilket visade sig inte handla om elflyg alls utan om förbränning av vätgas i nyutvecklade motorer. Jätten A380 kommer i alla fall att användas som testplattform och få tankar för flytande väte och en extra vätgasmotor placerad längst bak på flygkroppen. Det flytande vätet omvandlas till gasform innan det leds in i motorn, där det förbränns under mycket högre temperatur än i vanliga jetmotorer. En utmaning med att bränna vätgas är att det blir mycket vattenånga som också bidrar till växthuseffekten, även om effekten är mer kortvarig än koldioxid. Något som jag kommer vilja få reda på är vad som är effektivast, att förbränna vätgasen eller att driva elmotorer efter att vätgasen har skapat el i bränsleceller. 2026 ska A380 med denna extra vätgasmotor vara i luften. Regeringen ger Trafikverket i uppdrag att analysera och lämna förslag på hur stödet till forskning och innovation på elflygsområdet kan utvecklas, samordnas och organiseras. Syftet med uppdraget är att påskynda utvecklingen av elflyg. Trafikverket har nu bett branschen om input. Uppdraget ska redovisas till regeringskansliet senast den 15 juni 2022. Värt att nämna i det här sammanhanget är också att regeringen i december 2021 delade ut en rad uppdrag angående elektrifierade transporter, varav en del var flygrelaterat. Energimyndigheten fick i uppdrag att utreda hur klimatpremier ska kunna användas för att stimulera marknadsintroduktion av elflygplan. Detta var något vi efterfrågade i vår förstudie om elflyg i Torsby, när vi såg att det i början kommer att bli dyrare att flyga elflyg än konventionellt flyg. Transportstyrelsen fick i uppdrag att förbereda sig själva inför att Sverige är på väg att bli ett tillverkarland för elflygplan. Trafikanalys fick i uppdrag att göra en spaning på hur elektrifieringen av transporter kommer att utvecklas. Naturvårdsverket ska analysera miljöeffekterna av en elektrifiering av transporter. Och i augusti 2021 fick också VTI i uppdrag att öka kunskapsläget kring elektrifierade transporter. Så det är många elflygrelaterade uppdrag som regeringen har gett ut här under det senaste halvåret. Det händer väldigt mycket hos Joby. De har nått ett nytt höjdrekord, 11 000 fot. De har fått ett militärt flyggodkännande av USAs flygvapen och ska börja flyga åt dem under 2022. De har kraschat en av sina 2 prototyper när det testades i hastigheter över 440 km/h, långt över de 320 km/h som det normalt ska flyga som max. Inga personskador uppkom då det flögs med fjärrkontroll. Certifieringen hos FAA har gått in i nästa fas, Conformity, där till exempel de konstruktionsmaterial som används i flygfarkosten testas. Det händer också mycket på den kommersiella sidan för Joby,
där de har ingått partnerskap med sydkoreanska SK Telecom för att förse 42 miljoner storstadsbor med deras flygtjänster. De har även ingått partnerskap med flygbolaget ANA i Japan och med Toyota för att integrera Jobis flygresor med marktransport. Det är en världsutställning planerad i Osaka i Japan till 2025 och det börjar kännas troligt att vi får se Joby flyga runt där då. Amerikanska Wisk tar in $450 miljoner i en andra investering från Boeing. En av Wisks övriga investerare är Kitty Hawk som jag nämnt i tidigare video. Wisk går raka vägen till autonom flygning, vilket nog kan vara avgörande när det gäller att få ner kostnaden för att flyga passagerare med den här typen av farkost med få passagerarplatser. Wisk planerar liksom Joby och Lilium att bygga upp sitt eget flygbolag. Tyska Wingcopter sluter ett avtal med amerikanska Sprite om $16 miljoner, varav en stor del ska vara en rejäl flotta av drönare. Drönarna ska användas för att genomföra medicinska leveranser. Aviant har börjat köra mjölkprov åt norska mejeriet Tine. Mjölkprover hämtas från bondgårdar och körs till Tine för analys. Aviant har nu en flotta på 6 stycken kinesiska drönare. U-Space, alltså en uppsättning flygledningstjänster inom ett avgränsat område, väntas demonstreras i Sverige i oktober 2022 i en flygning från Linköping till Norrköping. Det är Katla som ska upp och flyga där i den demonstrationen. Katla överväger att göra en lastvariant av den persontransportfarkost som de planerar för. Den får i så fall hela 200 kilo lastkapacitet. Tack för att du har tittat. Vi ses i nästa video.